Jag har lyssnat på en bok som heter Giten och fårskallarna. Författaren heter Pia Lindenbaum. Hon föddes 27 april år 1955 i Sundsvall. Är en svensk författare, formgivare och illustratör. Boken jag har läst, Giten och fårskallarna, blev skriven år 2001. Och hon har också skrivit Giten och älgbrorsorna och många barnböcker. Boken handlade om en tjej, Gitan, och hennes föräldrar som åker på semester. Hon tycker att det är tråkigt att sitta och sola hela tiden och att det inte finns några barn. Så en dag går hon till stranden och ser några får, så lekte de med varandra. Jag tyckte att den var bra och det var som ett äventyr, så den får 8 av 10.